Ja. Ska jag köra lite bänk måndag, första passet för veckan, kör bänk, kör. Ja, första passet är måndag, då har man inte så mycket val nästan. Men ska jag köra 10-22 på 120 idag. Ligger väldigt lågt och bara liksom träna på. Känns bra allting. Fredagspass gick ganska dåligt, men jag märkte att jag kan liksom inte ha för mycket stöd. Problemet var för det gick dåligt en stor del. Tror jag att det är i alla fall bra, för att jag hade en massa andra uppsikt på samtidigt. Kommer inte att ha det då, även fast jag har koll på andra när jag lyfter, så vart det mer att jag lyfter mellan när andra lyfter. Inte att jag tittar på andra mellan mina sätt. Så det måste jag liksom vara noggrannare på. Sen är fortfarande, ta jag i. Det är någonting också. För man lyfter mindre vikt eller färre rep som man hade hoppats. Så men, tog du i allt vad? Ja, men det gjorde jag. Men hade utkomst kunnat vara bättre, ja, då kanske hade du gjort något fel. Men ansträngningsgraden var densamma. Men då är det ganska låg ansträngningsgrad av 22 repare. Jag tänker väl att jag ska göra de här 10 sätten på i alla fall en timme. Oskar och Rasmus ska köra med Rasmus. Hans bänk går ju lite fram och tillbaka, mycket att göra, men sin utbildning är bland annat borta. Och då kan han gå ner flera kilo på en vecka. Och då liksom, det är svårt med träningen då när man dränerar sig väldigt. Han springer nu också, vilket är kul. Vi har känt varandra i snart 9 år. Vi har gjort massa pass i, alltså det är ju några tusen pass vi har gjort i gymmet tillsammans de här åren. Men vi sprang för första gången i helgen tillsammans. Jag har löpträning, men han har börjat nu lite mer på riktigt. Alltså vi sprang, så det var kul. Den här videon också, den här typen av videos mer eller mindre lägger jag ut då varje bänkpass för de som är medlemmar på min YouTube-kanal, som man blir genom att klicka dels här då eller i beskrivningen, länken, så får man se då, lägga upp varje pass mot VM för sig, prata lite om det. Det är lite olika beroende på pass till pass, men ibland är det mer, ibland är det mindre. Men det är det idag, sen är det lite assistansövning ni också kommer få se som jag ska köra. Hämtat ett paket hos Tyngre. Sponsrad video. Jag tror att det, jag har inte beställt den. Jag har haft en liga nu på utlämningsstället i nästan 2 veckor. Så jag tror att det är PVO. Jag själv dricker inte PVO, jag dricker Nocco. Varför inte dricker PVO? Det generellt har inte med Tyngre att göra, men det är liksom, jag tycker det är för stökigt. Och jag dricker inte Nocco heller alltid. Inte alltid innanför alla pass. Det beror på lite omständigheterna kring passet ofta och när passet är på dygnet. Nocco dricker jag i regel på dagen, alltså på morgonen. Och sen på pass, för det är också en viss, alltså jag dricker absolut Nocco när jag tränar, men jag har också det här med PVO och Nocco. Vissa är så himla, de måste ha koffein innan passet. Jag vet som folk som åker till gym och sen vänder och åker hem för att de glömde vad sin PVO eller vad det var. De kan inte träna utan, och det är, jag tycker det är så, det måste vara så fruktansvärt svagsinnat och inte klara av det, liksom bara att passet i sig är drivande nog, att det kan pusha på. Givetvis har jag ett pass som är tunga, jobbiga, och där man bara liksom placebon av koffein att det hjälpt, men att inte liksom klara av. Och jag vet, jag läser inlägg, folk, shit, jag gjorde det här utan koffein idag, de gör en prestation i gymmet, och det är helt otroligt. Att nu vet inte jag den här koffeingrejen, men alltså för mig, alltså innan jag fick Nocco spons så var det ju så koffeintablett, jag har inte hållit på med det. Det var liksom, det är en himla våg av koffein, eller våg, det är väl en på, alltså det är väl, men jag tror att man tar det på större allvar än jag tycker man ofta tar mycket på större allvar än vad det är. Jag säger inte att det inte har en effekt, men jag tror att placeboeffekten är nog väldigt stor. Koffein hjälpte mig mycket mer när jag fick reda på att koffein har en verkan, även om man märker det eller inte. Efter det bara, men koffein funkar. Innan det så bara, varför ska jag ta det? Jag vet inte, det gör ju ingenting. Så jag tror att skulle man göra en placebo-studie där, det finns säkert, så ser man nog någonting där också. Men köra nu då. Sanningen. Kom igen nu. Japp, kör vi. Press. Tajta till det. Press.
Kom igen nu, tryck upp det! Press! Kom igen nu. Håll ihop allt. Ja. Press. Så jag laddar på. Tight. Press. Luft. Kom igen nu. Press. Kommer. Du måste. Vad sa du? 62. Nu är det sämre. Känner du att det var sämre? Nej. Sätt 3. 22 rips. Japp. Nu kör vi. Ljuset är riktigt. Nej. Ljuset är riktigt dåligt. Riktigt dåligt. Det ser ut som att du... Vi måste få upp de där ljusrören. Japp, no lights. No lights. Turn the lights off. Säger du timme 20? Ja. Walter, kan du räkna en... Kanske jag gör. 1, 4. 3, 4. Okej, vad med? Räkna på riktigt brett. Alltså du ska räkna när han kör. Amen. Inte innan. Jaha, okej. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Jag menar att du skulle räkna tyst innan. Det var inte så bra alltså. 22. Vadå? Jag låter inte som mig själv. Säg 22. 22. Bra. Kom igen. Press! Ja, lås till! Kom igen! Press! Tajta till allt. Bryt ifrån, bara bröst upp dig. Press! Psh, mot huvudet, upp och upp. Nu kommer, vänta. Två. Jag vet inte vilket sätt det är, femte? 22 reps. Ja, det kan det nog vara. Collecting kilos. That's what it's about. Some people collect Pokémons. Som collect reps. Vilken level är du på 120, Rasmus? Ja. 23. Yes. 23. Third set. Yep. 132 kilos. Almost 300 pounds. Yep. And not 300 kilos. Åh, hej! Vilket gomärke. Ha? Gomärke. Ja. Det är ett pistolskott. Jajamän! Lite så. Press. Håll emot på den. Nu kör vi. Press.
Så. Japp, japp. Tuffa på. Tuffa på, tuffa på. Kom igen. Psh. Psh. Så ja. Allt tryck upp i stånga. Ja, det var konstigt. Japp, japp. Kom igen nu. Kom igen, jag ser till. Press. Trycker vi på, kom igen. Press. Så är bra. Ja, stå med, stå med. Normalt. Ja. Japp. Skit i giften. Fan. Nej. Synd. Vad ska vi förvänta oss av Oskar nu här? Ja, 3 reps på 160 kilo. Pang, pang. Det är vad vi förväntar oss, varken mer eller mindre. No less, no more. Jupp, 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 jupp. Kom igen nu. Japp. Kör vi, kom igen nu. Jag är signaler. Kör vi. Press. Tajta till. Press. Håll tight nu, för nu blir den lång. Kom igen nu. Press! Bra! 132,5 kilos. Du. Hopp! Kom igen nu. Kom igen. Ta en stång! Jag gjorde det här. Nej. Och hjälp till! Och jag fick allt på video. Då kör vi lite genomblödning på 110 kilo. Oskar, han har varit förkyld, så han är inte sig själv riktigt. Han kallar sig för Kurt. Ska vi se, kom igen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 och 20. Tack för kaffe. Är det bra där? Ja. Ska jag ha så eller? Nej, så. Det där är bra. Här är det. Ja. Där eller där? Det där är bättre. Där. Vrid så, det är bättre. Japp, last set. 10-22, 120 kilo på en timme. Jajamän.
Det är så nice med den här vinkeln när benen ser ut, ser större ut än överkroppen. Eller vaderna ser större ut. Det kom väldigt fett första lätten när jag drog iväg. När man filmar härifrån vet du. Japp. The world looks nice once a week. Tossen är inte här nu mer, jag vet inte, han och sen Kasper, de verkar ha bytt gym. Kasper! Det vill man inte bli kallad. Abbe. Abbe. Nej, Tossen och Kasper, de håller sig undan. Your device is connected.